berätta för oss, spelar det någon roll hur det klingar i butiken egentligen? Tack, det är precis det jag ska göra. Jätteroligt att få vara här. Det jag ska prata om är då bakgrundsmusikens effekter på personal och försäljning. Och det här är då forskning som jag har gjort tillsammans med Jasmin Moradi, tidigare på Soundtrack Your Brand. Hampus Poppius som är vid Handelsforskningsinstitut och Lunds universitet. Niklas Rudon vid Handelsforskningsinstitut och Kristina Öberg vid Örebro universitet. Och jag skulle vilja börja med att visa den här bilden för er. Det här visar ju då två tjejer som tillsammans då lyssnar på musik och man kan nästan se den här glädjen de känner av att lyssna på det tillsammans. Och det är precis det som faktiskt forskningen har visat i psykologi, att vi kommunicerar väldigt mycket med musik till andra. Så att vi använder musik för att, så att säga, den säger någonting om oss själva. Det finns massa forskning som visar det, att beroende på vilken personlighet vi har så kommer vi också lyssna på olika typer av musik. Men vi väljer också att använda musik för att kommunicera vem vi är eller vill vara till andra individer. Och vi bedömer andra utifrån den musik som de lyssnar på. Så det finns psykologisk forskning som där man har testat det här och använt individer har fått vara i ett rum och man har fått chatta med varandra någon gång under 7 veckors tid. Olika gånger, varje vecka har man fått chatta med varandra. Och alla de första 6 veckorna av de här 7 veckorna så visar det sig att man pratar mest om musik. Sport är tvåa. Och jag tycker det visar vilken kraft det finns i musiken som kommunikationskanal. Och det, när jag började forska på det här så var lite grann tanken att ja, men om det här är så viktigt för individer, då kan ju det här också vara väldigt viktigt för företag och kommersiella marknadsplatser. Det vill säga man kan ju kommunicera varumärke, butiksupplevelsen med den musik som man då spelar i butiken. Och på det sättet då närma sig kunderna. Och det finns naturligtvis massa företagsledare som har insett det här under en lång tid. En av dem är då Howard Schultz, vd för Starbucks, som tidigt började spela då musik i sina coffeeshops. Men från början så spelade han framför allt då opera, vilket kunderna hatade. Då gick han över och spela klassisk musik, vilket funkar bättre men kanske inte bra. Och då fanns det en av hans managers som hade en coffeeshop i Kalifornien som heter Timothy Robbins. Han hade ett förflutet i musikbranschen och han tyckte att det här var ganska tråkigt att spela klassisk musiken. Så han började experimentera med en annan typ av musik och då kunde det låta lite grann så här. Så där hörde ju ni lite Billie Holiday. Och det som hände när de spelade den här typen av musik så visade det sig att kunderna var nöjdare. De stannade kvar längre på de här coffeeshopsen och de handlade mer så försäljningen ökade. Så istället för att Howard tog Timothy i örat och frågade vad han höll på med så valde man faktiskt att implementera den här musikstrategin då i hela kedjan. Och man jobbade sedan väldigt, väldigt aktivt med musik som en del av upplevelsen på marknadsplatsen. Problemet som vi identifierar när vi börjar forska om det här är att det finns jättemycket studier om hur musiken ska påverka konsumenten och vad effekten av musik, till exempel tempot i musiken, musikval, hur musik interagerar med andra sinnen, till exempel doftsinnet. Eller om man väljer att varumärkesanpassa musiken, hur det påverkar kunderna. Det finns jättemycket sån forskning. Men den är inte alltid så bra gjord på grund av att man helt enkelt har designat de här experimenten på så sätt att man ofta mäter en butik under en mätvecka. Och det här. Och då är det väldigt svårt att hitta så att säga, effekten av musik. Eller väldigt svårt att säkerställa den. Och därför har vi valt tillsammans med Soundtrack Your Brand och Ola som kommer att prata sen. Har vi valt ett helt annat sätt som jag kommer att prata mer om. Men något annat som också saknades i musiken eller i den här forskningen, det var ju det att man hade aldrig studerat lite grann hur personalen påverkas. Så personalen är en väldigt viktig del av upplevelsen på en kommersiell marknadsplats. Och det finns faktiskt tidiga experiment. Henry Ford till exempel i sina fabriker spelade musik
för att han trodde att det skulle kunna öka produktiviteten hos hans arbetare. Man hittade dock ingen effekt i de här fabrikerna. Mycket om man kan tro är ju på att, då, att ljudkvaliteten var så dåligt och så bullrigt i de här fabrikerna så man kunde inte uppleva någonting. Men sen dess och sen 30-talet så har det gjorts väldigt lite om hur musik faktiskt påverkar personalen. Och om det är så att man ska låta personalen bestämma mer över den musik som spelar på marknadsplatsen. Och det är lite grann det som är syftet med vårat projekt då. Så syftet med det här projektet som vi har genomfört för Handelsrådet är alltså att studera hur personalen upplever bakgrundsmusiken i butiken. Och om försäljningen kan påverka så att personalen får en så att säga, mer aktiv roll att bestämma vilken musik som spelas i butiken. Och mer specifikt så studerar vi tre frågeställningar. Den första är då, vad är egentligen personalens upplevelse av den bakgrundsmusik som spelas i butiken? Och den andra frågan är, leder varumärkesanpassad musik då till att man faktiskt ökar försäljningen, får nöjdare personal? Och slutligen, kan utökande möjligheter för personalen att välja musik då förbättra arbetsmiljön och leda till en ökad försäljning? Så det är egentligen de tre frågeställningarna som vi har försökt besvara i det här projektet. Och jag har pratat lite kort om bidraget och det första är som sagt att vi är bland de första som gör ett helhetsgrepp och försöker titta på hur bakgrundsmusiken faktiskt påverkar personalen på marknadsplatsen. Vi vet från tidigare forskning att musik kan vara en väldigt viktig faktor för arbetsmiljön. Vi vet också att det finns studier som visar att hur man spelar musik kan förbättra samarbetsklimatet på arbetsplatsen och det finns också indikationer på att det kan öka arbetstagarnas produktivitet. Så det finns lite studier, men det är väldigt, väldigt få. Och det är här vi har försökt att göra ett bidrag då. Och jag skulle säga att ett ännu större metodologiskt bidrag i vår forskning är att de tidigare studierna om bakgrundsmusikens effekter, de tittar ofta bara på en butik under en mätvecka, eller möjligtvis två butiker under två mätveckor. Och problemet då är att det är väldigt, väldigt svårt att säkerställa att man verkligen fångar effekten av att spela musik på till exempel försäljningen. Utan man kan fånga effekten av någonting helt annat. Till exempel att den andra mätveckan ligger kanske närmare löninghelg eller jul eller någonting liknande. Och man får väldigt få observationer också. Så att man får använda så här, vad vi kallar för beskrivande statistiska metoder för att se om man hittar någon effekt. Och det är egentligen inte en effekt utan då är det bara vad vi kallar för en korrelation, alltså en samvariation. Och tillsammans med Soundtracker Brand, och egentligen skulle jag säga tack vare Soundtracker Brand, så har vi kunnat använda deras tekniska plattform för att randomisera, det vill säga slumpmässigt spela olika spellistor i massvis med olika butiker under en väldigt lång period. Så vi har kunnat utföra ett storskaligt fältexperiment, eller flera fältexperiment faktiskt, och på det sättet så att säga kunna försöka identifiera vad är effekten av musik då på personal och försäljning. Ola kommer att prata lite mer om hur det här funkar när man varumärkesanpassar musik och sånt där. Och vi har tidigare faktiskt gjort det största experimentet någonsin på effekten av varumärkesanpassad musik i restauranger. Där vi såg att det faktiskt fanns då en försäljningseffekt på ungefär 9% ökar man försäljning när man spelar varumärkesanpassad musik. Och att mycket av det drevs av att man spelar okänd musik. Och det beror på att känd musik kan skapa en distraktion som gör att konsumenterna då blir distraherade från konsumentupplevelsen och stannar kortare tid och handlar mindre. Helt enkelt. De två experimenten som jag ska prata om idag, det är två experimenten vi har försökt ha lite mer fokus då på personalens upplevelse. Det första experimentet har utförts i 5 stycken Hästens butiker i New York. Experimentet skedde under 10 månaders tid. Vi hade även en testperiod före. Och vi har testat att spela 3 olika spellistor som dagligen har slumpats ut i de här butiken. Så det är inte vi som har valt vart musiken ska spelas och när, utan det är slumpen som har bestämt det. Och det är det som också säkerställer att vi faktiskt kan fånga den kausala effekten av musik. Sen har vi kombinerat det med enkätinsamling och med intervjuer av personalen på plats i New York. Det andra experimentet det har vi utfört här i Stockholm. Vi har undersökt 8 Filippa K-butiker under 13 månaders tid. Och i det här experimentet så fick personalen i hälften av butiken som var slumpmässigt urvalda möjligheten att göra egna val avseende den musik som spelas.
Och vi kunde sedan då analysera försäljningsdata och kombinera med intervjuer av personalen för att se om det här då experimentet hade en effekt på försäljningen och på personalens upplevelse. Jag ska börja prata om den här hästenstudien. Och här så hade vi då 3 stycken olika spellistor som vi testade. En som vi kallade då den varumärkesanpassade, Brandfit. Där Soundtrack New Brand då, tillsammans med hästen hade designat en spellista där man försökte varumärkesanpassa den musik som spelades i butiken och att den musiken som spelas då skulle egentligen då reflektera de kärnvärden som hästen hade. Sen hade vi en som vi kallar för Product Fit, och Product Fit i det här fallet är ju helt enkelt att vi försökte anpassa den musik som spelas mot vad de sålde i butiken, det vill säga exklusiva sängar. Och här valde vi helt enkelt att välja de mest populära låtarna på Spotify som var förknippade med sömn helt enkelt. Alltså sömnspellister helt enkelt. Och slutligen hade vi någonting som vi kallar för då non-fit popular music. Och det är helt enkelt då egentligen vanlig radiomusik. Den mest populära musiken som spelades just då. Och då kunde det låta så här i de olika spellistorna. Så om vi börjar med Brandfit. Och så här var det i Product Fit. Ett exempel. Och sen så kan vi titta lite grann på den här radiomusiken. Då kunde det låta så här. Så där var de 3 spellistorna som vi hade under det här experimentet. Och så intervjuade vi då personalen. Och det var massvis med intressanta saker som kom fram när vi intervjuade personalen. För det första, det vi såg och det vi också ser i Filippa K-experimentet, att personalen har väldigt olika musikpreferenser. Det är inte så att de har blivit anställda på Hästens eller Filippa K för att de gillar en viss sorts musik, utan man har väldigt olika preferenser för vilken musik man gillar. Men man hade väldigt starka åsikter om den musik som spelades i butiken. Så att exempel på citat då är det här första som jag älskar då. When we have this particular playlist, everybody is like, oh god, we're going to have to listen to this whole month. Shoot me, literally. Så att det var ett exempel. Och det var faktiskt då den varumärken som passade spellistan, vänder mig till Ola här då. Den som de hade designat. Samma sak, en annan som sa, when it is that kind of particular playlist, Brandfit, it is very irritating to hear. But when the music is great, it makes you feel more upbeat. Och slutligen då, when the bad ones are on, it really affects me because it's disturbing my workflow. It's not like inspiring or putting me in good mood. This kind of music, no fit product, puts me in a good mood. Och här är det lite farligt, för om man tittar bara på intervjuerna så kan man tro att ja, men det här ska man inte varumärkesanpassa. Här ska man så att säga spela bara radiomusik. Men det är egentligen helt fel slutsats att dra. För att vad vi har visat i annan forskning och vad andra har visat är lite grann det här att konsumenter och personal tenderar att gilla populär musik. Det är det som de gillar, men det är inte säkert att det är det som driver försäljningen. Utan det kan tvärt emot vara musik som de inte gillar och som de inte tycker om lika mycket. Och som inte kunderna känner igen, som faktiskt driver försäljningen. Så det här visar också lite grann faran av att bara titta på intervjuer. Men vi kan se att det är väldigt starka åsikter om den musik som spelas. Och att det påverkar så att säga personalen mycket. När vi tittar sen då på effekterna av bakgrundsmusik. Och då gör vi ju då, analyserar vi med så här regressionsekvationer. Alltså metoder för att verkligen säkerställa att vi fångar kausala effekter av musik. Då hittar vi väldigt lite i hästens fallet. Vi hittar så att säga inga stora effekter och inga signifikanta, statistiskt signifikanta effekter på offertvärde eller ordervärde eller omvandlingsgrad, det vill säga hur många offerter som blir ordrar i de olika musiksituationerna. Så det verkar inte vara någon större effekt av musik. Vi ser en liten tendens, vi ser på den här kärnan, att den här Brandfit, den varumärkesanpassade, höjer ordervärdet något. Men det är som sagt en ganska liten effekt. Men om något så är det då den varumärkesanpassade musiken som fungerar.
Så att ingen effekt av musikval hittar vi i den här studien. Men, och det var faktiskt så att som sagt, personalen påverkas väldigt mycket av den här musiken i det här experimentet, och det var väldigt tydligt. Och det var faktiskt en i personalen som lite förutsåg våra resultat och sa att I don't think that your music makes them buy. I don't think that you notice as much as the associates do. And when they do, it's because of an obnoxious thing like they hear the song that has the F word in it, that they know the songs, that they hear a monotonous song that repeats itself, and that they simply notice the music. And, det här är faktiskt också ganska viktigt att veta, för det är precis det här som man egentligen inte vill att musik ska ha på konsumenten, det vill säga att det skapar en distraktion. Och detsamma gäller då personalen, att man så att säga blir medveten om den musik som spelas. Och det är därför som det kan vara lite farligt också att spela allt för kända låtar, för att det har många så att säga associationer till och känslor till. Och därför känner de igen det och så att säga... Det kan förstöra själva konsumentupplevelsen. Så det är alltså en risk med att spela allt för mycket känd musik. Om vi går över till Filippa K och experimentet där. Så var ju tanken där att vi skulle titta på ja, vad är effekten av att låta personalen bestämma lite mer över den musik som spelas i butiken. Och där var min tanke från första början, så tänkte jag så här. Men det är ju jättekonstigt att ingen har testat det förut. För att om personalen, om det här verkligen... musiken påverkar oss så mycket och det här kan ju personalen nöjdare, då kanske de så att säga kan närma sig kunderna, de kan bli mer service minded och på så sätt så får man en så att säga effekt via personalen på kunderna som sen leder till en ökad försäljning och nöjdare kunder. Och det var egentligen så jag tänkte från början när vi skulle testa det här. Och vad vi gjorde då är att Soundtrack Your Brand utvecklade en app som de har, som gjorde då att personalen i 4 stycken butiker som var slumpmässigt urvalda kunde så att säga styra den musik man spelar. Man kunde ändra volymen på sångerna, man kunde skippa låtar och det som man gjorde, och det gjorde man ganska ofta. Och det man framförallt också kunde göra att man kunde ändra spellistan. Så från en spellista som hade mer lågtempomusik så kunde man ändra till en mer högtempomusik. Och det gjorde man också ofta. Och framförallt så ändrar man och spelar lite musik med snabbare tempo. Mycket på grund av att det var det de ville så att säga ha mer energi under dagen när de arbetade. Och det tyckte de fick då med den här musiken med snabbare tempo. Och då kunde det låta så här då. Om vi börjar med den spellistan med som hade lite lägre tempo. Och det här är musik som... faktiskt spelades i butiken under Express. Och så här låter den här lite snabbare sen. Det vi såg, samma sak egentligen som i hästens experiment när vi intervjuade personalen, så såg man att det fanns väldigt starka och stora skillnader i musikpreferenserna. Det var någon som sa att det som är klockrent är absolut den elektroniska musiken. Eller om det inte är elektroniskt så är det indie-musiken som jag tycker funkar väldigt bra. Lite poppigt indie som inte känns för kommersiellt. Sen fanns det de som då istället sa att det finns en del låtar som är väldigt bra. Och så finns det en del låtar som är helt bara nej. Det är väldigt techno house. Man är som i Berlin och råfästar. Det passar inte in. Och så fanns det de som tyckte helt annorlunda då att ja, men jag tycker att det ska vara ganska lugnt, inte alls gapigt, utan jag tycker det kan bli lite för mycket text i musiken. Det tycker jag inte det ska vara. Jag tycker det ska vara mer ljud, lite launchkänsla. Det fanns även de som efterfrågar mer jazz i spellisten. Så det vi ser bland personalen även i det här fallet att man har väldigt, väldigt skilda musikpreferenser. Och när det gäller musikval så är det också ganska tydligt vad man gjorde för musikval personalen i butiken. För det första, när det gäller volymen så valde man ofta att trycka på volymen och spela lite högre volym. Ett typiskt exempel, citat är då, jag brukar dra på typ högsta. Men i början när det inte är så mycket folk kan jag ibland känna att det är lite för högt. Så då kan man gå ner och sänka. Men annars brukar jag köra på samma ton. När det gällde tempo så var det samma sak som jag sa tidigare. Man föredrog den här spellistan med lite snabbare tempo.
Och då var det någon som sa, jättekonstigt om man kom in i en butik där det spelas jättelugn musik och det är typ 100 personer där inne. Och där har faktiskt den här personen rätt. Det finns massa forskning som visar att är det trängsel och crowded, då ska du spela mer upbeat musik. Så då ändrar jag. Men som jag sa, jag ändrar aldrig neråt, för jag tycker alltid uppåt är bra. Vilket är ett typiskt exempel på att man föredrog på det här. Och problemet är här att det här var bra för personalen, men det kan vara dåligt för kunderna och för butiksupplevelsen. För ofta, om det är lite lugnare i butiken, till exempel på morgon, då kan det vara en stor fördel om man vill dra in folk i butiken att faktiskt spela musik med långsammare tempo. Och det finns forskning som visar då att då stannar kunderna längre i butiken och därmed handlar mer. En annan sak som man gjorde också ganska ofta var att man valde bort låtar. Så på eftermiddagen när man är lite trött och har varit trevlig och glad hela dagen, så kommer någonting som, åh gud, är det after work på gång igen? Då kan vi ha skippat. Eller om man känner, åh, jag orkar inte höra den här låten igen. Ja, då har man också skippat den. Och det här gjorde man ganska ofta. Man använde så att säga ofta den här remoten för att ändra musiken i butiken. Och man uppskattade också möjligheten att få göra det bland personalen. Men frågan är då, hade det en effekt på försäljningen? Och ledde det till ökad försäljning? Och det gjorde det inte. Tvärtom. När personalen fick möjligheten att styra musiken i butiken så minskade försäljningen. I genomsnitt minskade försäljningen i de här butikerna med 6%. Och det drivs då framförallt av en effekt för kvinnokläder där försäljningen minskade med hela 11% under de här experimentsituationerna. Och det vi vet här är med vårt experiment att det här är en kausal effekt av möjligheten för personalen att ändra musiken. Vi vet ju inte exakt vad det är i, när de ändrar, om det är volym eller om det är att de spelar upbeat musik så att säga, som gör att de får en negativ försäljning. Men det vi kan säga är att när de själv får välja, då gör de icke-optimala val ur butiksägarens synvinkel och perspektiv, som då driver ner försäljningen snarare än ökar försäljningen. Så jag har listat, och det ska jag avsluta här, jag har listat då 5 stycken implikationer för handlare utifrån den forskning som vi har bedrivit i det här projektet för Handelsrådet. Och den första implikationen skulle jag vilja säga att när ni ska använda musik, gör ett genomtänkt val avseende vilken musik som spelas i butiken och på vilket sätt det är tänkt att påverka kunden och personalen. Det måste finnas en tanke. Det sämsta ni kan göra ofta är att bara spela radiomusik. Ofta är det sämre än att inte spela musik alls. Utan ska ni spela musik i butiken, tänk igenom det och försök att anpassa det ut efterfrån den butiksupplevelsen som ni vill att kunderna ska ha. Informera också personalet om valet av bakgrundsmusik och varför den spelas i butiken. Det här missar man ofta. Och det leder då till att personalen inte förstår varför man spelar den här musiken i butiken. Och ifrågasätter varför man ska spela den här musiken. Utan det är viktigt här att kommunicera med personalen så att de förstår hur musiken hänger ihop med varumärket och butiksupplevelsen. Och om det är så, vilket det finns vissa fall på, att musiken är en extremt central del av hela varumärket, då kanske också man ska använda det när man rekryterar anställda. Det vill säga man ska se till att de har ungefär samma musiksmak som det man kan. För det är en del av identiteten för företaget och identiteten av de som jobbar där. Och då kan det här faktiskt vara en viktig sak om det är så att musik är en central del av varumärket. Se också till, nummer 4, att den musik som spelas i butiken är varierad och passar in i butiksmiljön. Det här har jag inte pratat så mycket om, men det här framkom också av vår forskning och även andras forskning, att någonting som verkligen irriterar personalen, det är ju när det inte finns tillräckligt med variation i spellistorna. Och det förekommer ganska ofta. Det är någonting som verkligen påverkar deras arbetsmiljö. Så att om ni ska spela musik i butiken, se till att den är varierad och att spellistan är tillräckligt, så att säga, innehåller tillräckligt många låtar för att den ska också vara, så att man inte ska behöva höra samma låtar under dagen. Och slutligen, vilket kanske är den stora nyheten med våra forskning som tidigare forskning inte har studerat, det är ju faktiskt att man ska nog vara försiktig att låta personalen få för stort inflytande över den musik som spelas i butiken. För det finns en affärsmässig risk med det. Så att jag tänkte avsluta där och tacka så mycket.
för att ni har lyssnat. Och ni får hemskt gärna ställa frågor i chatten, så kommer jag försöka svara på dem efter det att Ola har hållit sin presentation. Och här vill jag säga att det är jättekul att Ola är med, för att som sagt, den här forskningen som vi har genomfört hade aldrig varit möjligt utan det här nära samarbetet med Suntrycker Brand, där man har faktiskt lagt mycket resurser på att försöka förstå hur musik påverkar kunder och personal. Så jag lämnar över till dig, Ola. Den kameran rakt fram. Den kameran. Hej allihopa, jag heter Ola och jag är vd på Suntrycker Brand, som är ett svenskt bolag som vi har startat tillsammans med Spotify för några år sedan. Jobbat med Sven-Olof under en lång tid kring musik i butik. Jag kom själv från konsumentsidan tidigare och såg när streamingrevolutionen hände och tänkte att det här med streaming och realtid, upplevelser, musiks påverkan psykologiskt på människor är ju väldigt intressant. Så att ta alla fördelar med streaming, vilket är den här datadrivna musikupplevelsen vi, de flesta av oss faktiskt använder i telefonen varje dag. Vi får musikrekommendationer från diverse olika avancerade algoritmer. Vi får rekommendationer från vänner och så vidare. Det är väldigt intressant i ett företagssammanhang. Så att vi startade ett bolag med idén om att bygga ledande teknologi inom det här området. Och den har vi då kunnat nyttja i forskningssyften också då, tillsammans med externa oberoende akademiska forskare i olika delar av världen, men primärt här i Sverige tillsammans med Sven-Olof och hans team. Otroligt intressant är det, för alla förstår ju rent där intellektuellt och emotionellt att musiken påverkar människan och den påverkar våra upplevelser. Alla har varit på en grym fest när musiken är grym, och alla har varit på en hemsk fest när musiken är hemsk. Så att vi kan relatera till det. Och när man pratar om i butik eller kommersiella upplevelser eller sociala upplevelser, då kan man ju bara rent med bondförnuft tänka på, okej, vi har våra ögon när vi går in någonstans, vi har vår näsa och vi har våra öron. Munnen kanske man inte jobbar så mycket med, förutom när man är i restaurangupplevelser. Men det här med öronen och hur musik påverkar våra hjärnor är otroligt intressant, och musik påverkar våra hjärnor. Det påverkar vår emotionella reaktion. Det kan också gå hela vägen till att påverka beteenden. Och det här är ju för mig då det intressanta liksom, utvecklingen av musik. För musik har handlat väldigt mycket om bara, okej, du vet, rockbranschen. Vi ska distribuera musik och CD och det ska vara MTV och konserter och så vidare. Men tänker man lite längre så har musiken en otrolig potential att faktiskt utöka liksom, upplevelser. Den har möjlighet att påverka människors välmående. Det handlar inte bara om liksom kommersiella miljöer. Det kanske handlar om miljöer där man behöver lugna ner sig inför ett tandläkarbesök eller på ett sjukhus eller i kyrkan. Överallt har vi musik och musiken är där och spelar en roll. Men vi har inte funderat så mycket på vad den ska spela för roll och hur vi tillämpar det. Så med den utgångspunkten och med den revolution som faktiskt streaming innebar för hela musikbranschen, så gav ett litet svenskt gäng sig ut på äventyret att skapa en världsledande plattform för musik i kommersiella eller sociala miljöer. Det bolaget heter Suntrycker Brand. Det har vi kört. Och jag är inte här för att prata så mycket om Suntrycker Brand, utan jag är inbjuden idag för att prata om okay, hur funkar det praktiskt. Sven-Olof pratar liksom om de här intressanta forskningsinsatserna och olika vinklar på hur man ska tänka kanske som handlare kring tillämpningen av musik. Jag lever ju i verkligheten varje dag med kunder i 74 marknader. Så vi är helt globala som bolag. Vi tillämpar också en full katalog som är samma som Spotify. Så vi har ungefär 50 miljoner låtar. Det här har vi då lyckats koka ihop med 10 000 avtal med förlag och skivbolag jorden runt. Och bara för kanske lite intresse, så jag såg ju det här när jag kom in i det som en otrolig utveckling för musikmarknaden. För det som händer i streaming är ju otroligt och musikmarknaden går in i någon slags otrolig framtid här i tillväxt. Men företagsmarknaden som sådan hade ingen tänkt på, och det var min idé att tillföra ytterligare potential att växa musikmarknaden så att vi kan betala fler kreatörer, fler musiker, så då de kan leva på sin konst. Så det har varit våran purpose eller våran drivkraft. Och sen bygga ett coolt, härligt svenskt nytt techbolag och ge oss in i en global marknad med det. Så det vi sysslar med lite enkelt på Suntryck är att vi försöker förenkla musikfrågan för kommersiella
näringsidkare eller liksom butiksägare eller kaféägare. För det är ju enkelt, tycker man, det första som slår en. Ja, men jag ska bara lira lite bra musik som funkar med mina kunder. Men sen när man väl ger sig in i den här övningen så inser man att oj, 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 det här kan ta otroligt mycket tid. Man har kanske gjort en första playlist på Spotify och börjat spela i sin butik som dessutom är olagligt. Man kan då inte använda konsumenttjänster i sin butik. Det är väldigt viktigt, och också ur ett sustainability-perspektiv som vi alla pratar om mycket. Att vi har faktiskt en skyldighet att betala våra kreatörer rätt när deras musik används för att sälja mer produkter. Det är den första grejen. Och sen så till Sven-Olofs poäng att till exempel ställa in ett Spotify-abonnemang i en kommersiell miljö. Det är som att liksom låta personalen liksom göra vad som helst. Dra på Rammstein 10 gånger i rad. Jag tror inte det kommer få rätt effekt på försäljningen, även om kanske Sven-Olof gillar Rammstein. Så att hela våran liksom kommersiella idé är att förenkla för näringsidkare i musikfrågan och använda teknologi för att göra det enkelt för dem och spara tid, spara pengar, spara ångest och leverera en fantastisk kundupplevelse och driva försäljning. Så jag tänkte vara lite lättsam så här på fredagen och tog med lite filmer och lite praktiskt från våra kunder så att ni får njuta lite av det och titta på hur faktiska näringsidkare tänker kring musik. Här är ett första exempel som går lite brett över hela världen. Music matters so much to us as a brand because, I mean, it's the third person in every conversation in the hotel. I need my juicer to be ignited and love the music. Otherwise, the guest coming into his home won't love it. Music is an important part of people's homes. Sound is an important part too. The music could change the experiences dramatically. When it comes to customer experience, every single detail is crucial, and it's astonishing what music can do. Of course, there is a soundtrack to a room set, as it is a smell to a room set, and it's also something that people have a tendency to remember. The importance of music for our brand is essential. Music is everywhere. To stay modern and relevant, we wanted to use the largest and most dynamic music platform available. So when we heard about Soundtrack, was so excited because it was the music system that we had always wanted, but it never existed yet. I saw the whole procedure of installing, maintaining, managing, and then actually using the product. We have 55 hotels around the world. All of a sudden, we have the platform to be able to curate on a local level, but on a global scale. Soundtrack actually helps us pay the artists for every song that we play. And in the end, it's so easy to use for our employees, the juicers out in the bar. So it's win, win, win. When you think about the relationships we have across the music industry, how could we possibly do it any other way if doing it this way? God damn, we are music. Så här såg ni då lite olika nedslag på bolag, globala företag primärt, kanske lite i vårt storföretagssegment. För då har det högre igenkänning och det blir bra exempel. Men vi har också en massa bra exempel från mindre företagare och lokala företagare i Sverige. Men ni såg också lite olika ansatser här. Jag ska prata lite om till exempel Joe & The Juice, våra danska kollegor som har gjort ett otroligt jobb med att skapa ett globalt varumärke som ni alla vet. Och i det exemplet så är faktiskt musik helt centralt för bolaget på vd-nivå. Hela affärsidén började i princip kring musik. Det var faktiskt två killar i Köpenhamn som öppnade ett café på en konsthall och i en möbelutställning och konsthall. Så fick de liksom lite av en kompis uppdraget att starta caféet där. Då visade det sig att det var ganska mycket hippa människor i den delen av Köpenhamn som kom till den här möbelbutiken och konsthallen. Och personen som fick uppdraget hade stort musikintresse och började lira riktigt cool musik. Det blev en snackis redan från början att det här var otroligt trevligt café. Det började fylla upp caféet och det ledde då till såklart till
mer folk som gick på konstutställningarna och mer som gick och tittade på de designermöblerna som var där. Sen är det lite roligt då, för den här ena killen skulle åka iväg på semester, som hade kaféet och bjöd in sin bästa kompis som visade sig också vara då dansk toppmodell och house DJ samtidigt. Så att han kom dit och skulle ta över kaféet en vecka och tyckte att nej, men nu höjer vi tempot lite liksom. Så han drog på fullt ös, DJade på dagarna och serverade kaffe. Och försäljningen på de här möbelutställningen och tavelbutiken och trafiken överallt bara ökade totalt. Kompisen kom hem från semestern, tittade på försäljningssiffrorna och frågade: vad har du gjort? Vad hände förra veckan? Vad har du gjort för något? Alltså berättade han vad han har gjort. Och så tänkte jag, men det här är ju liksom, ja, men det borde jag ju ha fattat. Det här är en upplevelse. Att komma och få fräscha juicer och schysst kaffe under ett kontext. Och en genomtänkt idé och någonting vi vill förmedla. Det är det vi ska göra. Och sen så väcktes historien då, eller hela Joe & The Juice som vi nu vet har kring 1000 butiker runt i världen och liksom har lyckats jättebra med sitt koncept. I deras fall då så handlar det om, vi brukar prata om tre saker för att vara praktiska kring musik. Det en är ju det som handlar om sustainability. Se till att när man använder den här vackra konsten för att faktiskt utveckla sitt eget varumärke eller att öka försäljning eller att öka kundnöjdheten eller att öka personalinställningen, så tycker vi att det är jätteviktigt att vi distribuerar de royalties som vi samlar in till rätt låtskrivare och rätt artist. Och därför ska man som företagare också tänka på vilken tjänst man använder. Till exempel ska man då inte använda konsumenttjänster. Det tror jag inte många gör, men vi ser det som ett globalt problem. Inte för att folk menar någonting illa, men för att det är dålig kunskap kring det. Rent sådär IP-mässigt så är det likställt med att öppna en biograf på ett Netflix-konto. Så att det kanske man ska tänka till lite, att man faktiskt har en ordentlig företagstjänst, en B2B-leverantör. Och jag föredrar då att såklart att man har en som kan garantera att man faktiskt betalar artister och låtskrivare baserat på det man spelar, den musiken man tillämpar. Och det är jätteviktigt för Joe & The Juice till exempel. Det är också jätteviktigt för det andra exemplet här som var en av de stora drivkrafterna, W Hotels, som en del av Marriott Hotels. Det var deras primära drivkraft faktiskt, att försöka hitta någonting, för de hade förstått att de inte riktigt hade koll på musiken och att den sustainability-perspektivet som är jätteviktigt för den branschen nu, att den inte var liksom fulländad. Och då gick de ut och tittade och kunde vi förklara hur varje låt betalades på kronan som tillämpades i alla deras hotell runt om i världen. Så det är jätteviktigt. Sen det som Sven-Olof var inne på lite också, get in control, se till att ha koll på vad som händer. Det kräver ju också att man har en centraliserad lösning, att man liksom från varumärkesägarskapet centralt kan kontrollera den upplevelsen man levererar. Det behöver inte betyda att det låter likadant i Umeå som det låter i Stockholm eller i Chicago eller i New York eller faktiskt på Fifth Avenue versus Brooklyn. Det kan låta annorlunda för att kontextet är annorlunda för varumärket. Det är andra typer av kunder, man vill ha en annan typ av upplevelse. Det kanske är high street versus mall och så vidare. Så att, och det här, men möjligheten att kunna tillämpa den här varumärkesupplevelsen som är den föredragna vägen, att som Sven-Olof sa, tänk igenom, gör strategin ordentligt. Tänk igenom hur ni vill tillämpa musik för era kunder, er personal och det kommersiella syftet. I annat fall kan ni faktiskt låta bli, och jag håller med om det. Om man inte gör det ordentligt så är det bättre att strunta i det. Och det har vi sett i tidigare forskning också. Att när man gör det fel så får det bara negativ effekt. Men det som kännetecknar alla de här ganska imponerande varumärkena, IKEA, W Hotels, Joe & The Juice, McDonald's, det är att de gör det. De tänker just igenom det här och investerar ganska stora summor i strategitillämpning och sen så framtagande av en plattform och sen så tillämpningen av musik i realtid. Det låter olika delar av världen beroende på vilka kampanjer som rullar. På grund av till exempel lokal repertoar, till exempel i Latinamerika och i Spanien så såklart man har en helt egen liksom, musikrepertoar som är jätteviktig att kunna presentera på språk och så vidare. Så att, men det kommer tillbaka till det är att se till att ta kontrollen. Se till att leverera kanske flexibilitet och kontextuell relevans, men släpp inte iväg det.
för mycket och kanske inte alls enligt den forskning vi nu ser med Filippa K-exemplet till exempel. Utan ta kontroll, men då gäller det då också att få med personalen, precis som man får med personalen i alla andra insatser. Att man informerar och berättar för dem varför man tillämpar det här och tar input och så vidare. Men det ska nog vara ganska så centraliserat det här, och man ska se det här som en global varumärkesinvestering. Precis som ni gör när ni designar en butik där man spenderar miljoner för att sätta liksom ett designkoncept. Men sen så glömmer man bort musiken. Men musiken påverkar otroligt mycket när man kommer in. Så se till att ni är sustainable. Se till att ni centraliserar och får kontroll över det här, den här varumärkesinvesteringen. Och att ni verkligen jobbar igenom strategin och tillämpningen. Annars gör det inte. Annars är det bättre att inte göra det. Sen den sista stora delen vi pratar om är ju det här. Hur kan det här påverka vår affär? Och där jobbar vi då med olika typer av forskningsinsatser runt om i världen, men djupast tillsammans här med Sven-Olof och hans team i Sverige och i Norden. Och där är det väldigt tydligt att gör man det här på rätt sätt så kommer man få effekt på försäljningen. Och om man ändå har bestämt sig för att musik är en del av ens DNA, så tycker jag att man ska ta det lite längre och ta investeringen till att börja tracka och titta på vilka effekter man får. Det behöver inte vara jätteavancerat eller liksom på forskningsnivå, utan man kan liksom följa och tracka försäljningssiffror, titta på olika perioder under dagen, under veckan och vilken musik man tillämpar och hela tiden försöka trimma det. Precis som man trimmar vilken personal man sätter under vilka pass eller vilket utbud man har under jul versus liksom före eller efter jul. Så man behöver inte kanske överteoretisera det, men man måste tänka på det proaktivt och lägga in det i sin marknadsmix, precis som man gör med alla andra marknadsinsatser. Så att där ser ni några exempel på stora bolag, hur de tänker och lite tips på hur man liksom praktiskt kan tillämpa det här. Ett litet fint exempel från Sverige till vill jag lägga in här på fredagen från A Day's March, ett varumärke som jag själv tycker väldigt mycket om, och titta lite på hur de tänker och hur faktiskt butikspersonalen tänker i det här fallet. Så låt oss titta lite på dem här. A Day's March is the brand that's trying to perfect the essentials for basic clothing for men. My name is Matthias, and I work at A Day's March as vice manager. When I was in last work, the problem was that we had like this music set list that was really just one list. Yes, it was 20 songs and it played over and over day in, day out. And, I mean, it sucked. So when we use Soundtrack here, it actually solved our problems here. With Soundtrack, we really get that new experience, but we don't have to search for the music by ourselves at our spare time or when it's hectic in the store. So it's so simple that it's like, why haven't this been here before? Give me the genre, give me the playlist, we can switch. I mean, I want simple. The soundtrack of A Day's March is soft, refining, new, interesting. And a really good thing is that we just press play and everything is just there. We don't have to go there and check, oh, what's the next song and everything. It goes really hand in hand, the Sonos and the soundtrack system. And it's great that we have four speakers because you really feel that bass, you feel the pump, you always get the good vibe, and that's great. It gives a really surround feeling. You feel that you have the same volume everywhere you go in the store. It's perfect. Så att här ser vi då ett litet gulligt svenskt exempel från ett personalperspektiv. Det var några intressanta saker som han säger där som jag tycker vi ska tänka på. Det är som Sven-Olof sa tidigare, repetition är det klassiska misstaget när man tillämpar det. Och det är också någonting som man löser med en streaminglösning med 51 miljoner låtar och möjligheten att spela all musik i hela världen. Ofta är det det som är personalens största problem när vi lyssnar praktiskt runt om i världen. De blir galna alltså på när man inte lyckas skapa en upplevelse som utvecklas över tiden och som inte blir för repetitiv. Så det är verkligen någonting att tänka på. Vad är det egentligen ni utsätter dem för miljö?
Och sen också faktiskt, precis som man tänker på hela merchandising-idén och hur man hänger upp sina kläder i det här fallet eller bygger sina butiker, så måste ju execution på ljud också vara bra. Och där har inte vi ens någonting med det att göra. Men det finns inget värre än att gå in någonstans och högtalarna är konstigt uppsatta. Och det blir bara liksom, ni har ett vackert varumärke. Ni lägger all er kraft för att bygga det varumärket. Sen så låter det som en trasig radio i en butik. Jag kan inte förstå att man gör så. Så det borde man också bara tänka till rent praktiskt. Hur låter det? För återigen, får man inte till det, då är det bättre att inte göra det. Så att lite mellan raderna här också så ser man att man pratar om att försöka hjälpa personal och kanske marknadsavdelning eller retailavdelning att spara tid. Att se till att det tar otroligt mycket tid att jobba med musik. Så att med AI och så vidare har vi försökt tillämpa lite olika intressanta metoder för att spara tid åt näringsidkare. Kontroll har vi pratat om. Se till att få den här centraliserade kontrollen. Se till att veta vad som spelas, när, var, hur i era varumärkesupplevelser. Så att ni sen kan härleda vad som händer i försäljningen och er kommersialisering av det. När man skapar ett soundtrack eller en playlist eller en upplevelse av ett varumärke, så är det otroligt krävande tidsmässigt. Man tror att man kan koka ihop det här på några timmar eller be någon göra det. Men det visar sig för många att det här är liksom fulltidssysselsättning. Och det funkar inte riktigt. Så att jag ska visa några roliga exempel på hur vi har använt modern musikteknologi och AI på hur man kan liksom jobba på ett sätt och sen expandera den musikupplevelsen med AI. Så att här är ett exempel på tillämpning av där vi har byggt en väldigt intressant musikintelligensplattform på Soundtrack, där vi faktiskt har lagt till 21 dimensioner på hur man tänker på musik utifrån, ni hörde lite från Dave Smarts exempel, han sa att vi vill att det ska vara smooth och elegant och så vidare. De dimensionerna har vi lagt till ovanpå musik för varumärken att utnyttja, för så tänker man när man vill designa en upplevelse, och så här kan det se ut i ett produktkontext för det. Och här såg ni då en ny typ av tillämpning som man kanske inte har sett tidigare. Det är att man faktiskt matar in olika varumärkesvärden eller varumärkespositioneringsvariabler, om man så vill, kring vilken upplevelse man vill ha. Och då har vi då tränat våra maskiner att plocka fram musik baserat på de specifika filtrerna, preferenserna. Till exempel elegant housemusik från 1980-talet. Utan explicit lyrics. Och då kan man snabbt sätta det och vi skapar då ett soundtrack som lever över tid och uppdateras. Jag tänkte vi visar ett till exempel på ett annat roligt vanligt praktiskt use case som våra användare har. Det är att man faktiskt sätter sig ner, om man är lite mindre eller även om ett stort bolag, kanske i marknadsavdelning, och jobbar fram kanske 10, 20, 30 låtar på Spotify till exempel, som faktiskt representerar en tolkning av er varumärkesstrategi. Och sen så använder man det urvalet av de låtarna som en bas för att sen skapa hela den här upplevelsen. Och det kan man också göra med AI, att man matar in de här och sen så spottar våra maskiner eller våra robotar ut en rekommendation då på hur varumärket låter uppdaterad över tiden. Så låt oss titta på hur man tillämpar det. We'll be right back.
lyfter in den. Och våra robotar hjälper då till med att utveckla det soundtracket så att det lever över tiden. Så att man ger ett DNA till maskinerna i princip. Och sen så hjälper de till att utveckla det över tid så att det hela tiden är up to date. Det är 300-500 låtar hela tiden som rullar. Det blir inte repetitivt. Och man är på varumärken och man kan gå och sälja kläder eller vad det man håller på med. Jättesnabbt avslutningsvis, ta bort explicit lyrics, jätteviktigt för vissa marknader, kanske inte så mycket i Sverige, men i USA är det här the real deal. Det är väldigt, väldigt känsligt. Schemalägga sin musik också, jätteviktigt. Fredagen ska låta annorlunda än måndag, morgon versus kväll och så vidare. Se till att ha koll på sina locations. Sods exempel här, Sven-Olofs exempel på, se till att ha koll på personalen så att de inte spelar Rammstein. Se till att kunna leverera bra teknologi på de plattformar ni redan använder som inte behöver investera i ny infrastruktur. Och avslutningsvis en minut här på ett jätte progressivt exempel på en restaurangentreprenör som har tagit det hela vägen. Sen är jag klar. Most restaurant concepts, they've been relying on human knowledge. So the restaurant general manager was adjusting the volume or turning the lights up and down. What we've achieved here is that all that happens automatically. So the general manager and the staff just need to focus on serving guests. My name is Benjamin Calleja. I am the CEO of Livit. Livit is currently the world's largest restaurant design company. The idea that we started with is how do we create unique guest experiences within the restaurant industry. So we created 1889. We call it Fast Fine Pizza. We worked with Soundtrack Your Brand to create unique features that you can actually only see in this concept. We packed the site with sensors. We have all the sensors you can imagine. Heat maps, Bluetooth sensors, Wi-Fi, we know MAC address, we know everything. We have a wall of sound. How do you communicate music to consumers in a visual way? A guest can come to our employee and say, hey, what's this song? What's playing right now? The employee can directly share to the customer's phone, this is the playlist, bring it home. So you can actually take the experience of the restaurant out of the restaurant. And that we believe is really powerful. The light, the scent, the sound, the energy levels, how the restaurant is set up, all those things are through technology. Ja, det är nästan som man blev lite hungrig där, eller hur? Absolut. Tack Ola och tack Sven-Olof. Jag har fått in lite frågor också. Först ska jag säga att den här sändningen går att se i efterhand på Handelsrådets YouTube-kanal. Ni hittar länken antingen i vårt kalendarium på handelsrådet.se eller om ni går in på YouTube och letar på Handelsrådet. Det kan ta någon dag, så att på måndag kommer den att vara uppe. Och du har också lovat delar av presentationsmaterialet och det kommer att finnas tillgängligt via kalendariet på hemsidan. Vi har fått in några frågor som sagt, men jag börjar med att fråga dig Sven-Olof. Är det någonting som du blev lite förvånad över i just det här som du kallar ett världsunikt forskningsupplägg? Ja, jag ska säga, många kanske skulle tro att jag varit förvånad över att vi inte hittar någon effekt i hästens fallet, men det vart jag däremot inte. Jag tror att det är en ibland också finns en övertro på musik på grund av det som Ola säger. Man måste experimentera ganska mycket för att hitta rätt. Och de flesta studier som publiceras tyvärr i vetenskapliga sammanhang är bias mot att visa resultat. Så att det är väldigt sällan man presenterar faktiskt icke-signifikanta resultat som vi hittade då i hästens fallet. Men jag tror att det är extremt vanligt. Jag skulle nog säga att det kanske är det som är vanligast. Så det var jag faktiskt inte så vånad över. Däremot så hade jag, min initiala tanke var ju att jag trodde att låta personalen styra musiken faktiskt skulle kunna driva försäljningen via
deras interaktion med kunderna. Men det verkar ju snarare som att när de fick möjlighet att styra musiken, så då ägnar de mer åt att hålla på med musiken än att approacha kunderna. Alltså, det visar ju egentligen också hur central musik är i våra liv. Alltså, när man jobbar på ett företag så får man möjlighet att styra över det här, då kommer det här ta en stor del av dina arbetstid. Och naturligtvis, om man tänker på det efterhand, de är ju inte experter på det här och spelar kanske musik som underlättar deras vardag, som de blir så att säga gladare och förbättrar deras arbetsmiljö. Men det behöver inte vara synonymt med att det är bra affärsmässigt. Nej. Du väckte tanken någon gång där att man kanske skulle ta med det här med musikprofilering när man rekryterar. Ja, just det. Ja. Säg någonting kring det. Nej, men det är som att jag tror inte det kanske gäller för alla företag, men jag tror att det gäller när det till exempel är ett företag där musik är en väldigt central och viktig del av varumärket. Då tror jag att det här kan hänga ihop. Jag tror, det får kanske Ola rätta mig om jag har fel, men att det är vissa företag, till exempel Joe and the Juice, ska mycket väl tänka på det sättet när de rekryterar personal. Känner du till någonting om det? Ja, det är det absolut. Alltså, de rekryterar ju utifrån, det kan man tycka vad man vill om, de rekryterar efter en livsstil. Och de också är väldigt tydliga med att de faktiskt förmedlar sitt varumärke och sin livsstil till sina kunder utan att be om ursäkt, typiskt danskt, och säga det. Men jag tycker att det är ganska skönt och uppfriskande. Så säga, if you don't like it, don't come in. Liksom, utan de har självförtroende. Och de kör också ofta ganska hög volym. Ja, och då är det så här, då kan man gå någon annanstans. Och det är ganska självsäker grej att göra. Sen är de ju såklart kommersiellt balanserade. Så att ja, det är en stor del i personalen. Och så är det som att Ramones eller Rammstein fungerar nog oftast inte. Men det finns säkert tillfällen där det skulle funka. Det finns en stor gäng folk här i Sverige som älkar hårdrock. Jag tror säkert att man skulle ha en koffershop med lite mer hårdrock. Det är lite bias här också. En tittarfråga. Skiljer sig musikens roll mellan olika branscher i handeln? Vad skulle du säga där? Ja, absolut. Alltså, du slicar ju och dicar ju musik som du gör med en reklaminvestering och så vidare. Liksom. Men vad först menar du med slicar och dicar? Förlåt. Ditt urval anpassas ju såklart efter vad du är för varumärke, men också vad du är för produkt och vad du ska försöka förmedla för upplevelse att sälja den produkten. Så att du är ju alltid någonstans nära det du faktiskt kommersialiserar. Så det är intressant att vi tittar till exempel på Hästens då, som är en kapitalvara, som jag också var helt övertygad om att nej, men det där kommer vi nog inte se någon effekt när vi började med den forskningen. Det var jätteintressant för att det är så mycket som spelar in i det beslutet. Men mer snabbrörliga produkter, där tror man att man ser mer direkt effekt. Men absolut ska man liksom tänka på vad det är man är i för bransch och vad man då ska försöka ta för ansats kring musik. Och det kommer se olika ut om man säljer kaffe eller om man säljer sängar eller om man säljer någonting annat. Så lite slarvigt och musettdragspel kan möjligen sälja brieostar, men ett fartigt motiv gör inte att man säljer en Tesla. Det var en annan intressant sak du sa. Det finns forskning på det också. Det är ett klassiskt exempel som är väl kanske inte så stabilt rent forskningsmässigt, men en vinbutik i USA som testade tysk musik, drev tyska viner, fransk musik, drev franska viner och så vidare. Så att ja, i det undermedvetna så arbetar musiken. Och det tillämpas ju såklart också på vilken typ av produkt man säljer. Det skulle man kunna förklara då till exempel att damklädessortimentet blev mer påverkbart. För man tittar hur män och kvinnor handlar mode, så är det liksom killen kommer in och säger de här brallorna passade bra, vi tar tre till så jag har två år framöver så att säga. Mer. Fem till brukar jag säga. Ja, precis. Det gäller att man håller men vikten. Men det där är ju viktigt, just det här med vad som är spontant och vad som är oplanerat och planerat skulle jag säga. Alltså, en av fördelarna som musik kan ha till exempel, om vi tar dagligvaruhandeln som exempel, där det ofta har visat sig ganska svårt med musik. Men om man ska spela musik där så är det ofta det här att det ska vara något som omedvetet påverkar kunden. Man ska inte ens egentligen tänka på den musik som spelas. Så det ska troligtvis också vara en lite långsammare tempo. Så att du går lite långsammare genom butiken. Och går långsammare genom butiken, då, så att säga, då tar du hänsyn. Då gör du flera konsumentval och handlar mer då. Och då blir det mer spontant köp. Tiden håller på att rinna ut. Jättekort fråga, sinnesmarknadsföring. Om du skulle bara nu på studs säga, jag skulle vilja gå vidare och göra det här. Vad skulle det vara? En ljuddusch kopplat till en kundklubb, appen.
jag får min favoritmusik när jag står i provrummet, eller vad? Nej, men jag tycker, men när man hör Ola prata, fick jag, får man ju massa idéer. En sak är ju att titta på någon som aldrig har gjorts och som inte har fått möjlighet till det, det är att titta på hur musik påverkar människor i olika kulturer, till exempel. Genom att spela musik på helt olika lokaliseringar runt om i hela världen. Det är ju en sån grej. Eller, som vi pratar om, att bara finns det en soundtrack Stureplan eller en annan soundtrack Götgatan, till exempel. Alltså att titta på den geografiska, alltså just inne i till exempel en stad, så att man kanske ska spela olika saker och sånt här. Mig vetligen har ju aldrig testats då, men med den tekniska plattformen som Soundtrack Your Brand har och även andra leverantörer, så är det ju faktiskt möjligt att göra de här typen av forskning. Det har ju aldrig varit möjligt tidigare. Digitalisering, tracka och skruva, mäta och skruva. Mm. Tack för att ni var med och lyssnade. Gå in på YouTube-kanalen på Handelsrådet och på Handelsrådets kalendarium för att titta på det här i efterhand. Vi syns igen. Hej!